Jag hör att det mår ni bra. Jag tänkte göra en liten tävling, okej? Är det okej? Ja. Så alla som är under 20. Jag vinner. När jag ber er skrika nu så skriker ni, okej? 1, 2, 3. Brorsan, är du under 20? Vad känner du sluta var 25? Jag var skär. Jag fick skägg när jag var 5 år, det var därför. Alla som är över 20, jag vill att ni skriker en gång nu. 1, 2, 3. Är ni över 20 eller vadå? Det är inte tyst lite. Du vill höra de äldre. Alla som är över 20 skriker en gång nu. De skriker inte, vi måste testa dem. Alla som är över 20 skriker en gång nu. Så vi kör under 20 och över 20. Okej? Och sen testar vi vem som skriker högst. Eller vi gör så här. Barnen mot sina föräldrar. Det är nog ganska intressant. Vi får se vad barnen vinner sina föräldrar. Vem som skriker högst och fel. Här är tillsammans med oss idag. Alla barnen skriker en gång. 1, 2, 3. Alla vuxna, kan ni skrika en gång? 1, 2, 3. Okej, vi testar nu. Barn, när jag säger barn så skriker ni, sen vuxna skriker ni. Så den som skriker högst, de som skriker högst, de vinner någonting. Ibland har skrivit till falafel eller kanske, vi får se. Kanske, ja. Okej, vi kör. Barnen, skrik nu! Vuxna, skrik nu! Barnen, skrik igen! Vuxna skriker nu! Jag tror barnen var genom en skrik. Kom igen nu. Vet du vad allihopa? Jag tänkte faktiskt säga en kort grej. Jag vill bara veta lite. Vem här är från Malmö? Räcker upp en hand nu. Alla som är från Malmö. Är det någon som är från Helsingborg? Är du från Helsingborg? De bara skriker. Snackar du? Man är inte till Helsingborg. Okej. Vem är det från Lund? Okej, vem är det från Skåne? Vem bor i Skåne? Så vill jag bara testa. Vem här är från Palestina? Räcker upp en hand? Det är därför ni gillar Malmö nu. Vi står ut tillsammans. Vem är det från Libanon? Vem är det från Somalia? Ni får testa. Vem är här från Syrien? Afghanistan? Har vi någon från Egypten? Har vi någon från Västafrika? Gambia, Senegal? Har vi någon från Turkiet? Har vi någon från Iran? Har vi någon från Pakistan? Jag har sagt Libanon redan. Säg Palestina igen. Är någon från Marocko här? Får jag då lov att säga, vem är från Malmö och Skåne och Sverige här idag så räcker upp en hand? Vi har visat att det är en svensk tradition idag också, eller hur? Så räck upp en hand för att det är vi som är Sverige idag. Räck upp en hand allihopa. Jag tänkte köra en låt som är en av de sista låtarna jag tänkte köra. Och den är dedikerad till alla oss här idag. Men framförallt så har vi många vänner som är asylsökande som har inte samma möjligheter och rättigheter som oss. Ni vet själva vilka jag pratar om. Som inte anses vara människor bara för att de inte har de 4 sista siffrorna i sina så kallade personnummer. Så låten heter Papperslös. Och jag vill att ni tillsammans med mig testar på att ge de här applåderna när det går till takt. Kan alla göra så här? Kom igen. Vi glömmer inte våra syskon som inte har samarbete. Så nu, kom igen. Bravo, fortsätt applådera. Nummer 2. Okej? Och när jag gör så här så vill jag att ni skriker, okej? Och då ska ni säga wow-oh. 1, 2, 3. Hör musiken. Okej allihopa. Yeah. Du har blivit jagad av en general. Tvungen att lämna din stad så du säger vad. Du kan på sväcken vet inte huvudet inte vad. Så du tvingas stå vara kvar. Vissa vinner val. På att du ska få ett plan tillbaks till ditt hemland. Så du har inget val. Du måste vara illegal. Ingen hyresavtal. Kontrakt mera vi går på. Bara för att man existerar. För att en människa är min bror. Men han som lagat det har inget hem. Kom igen. Och för min syster nu så ser det dystert ut. Ingen var illegal i ingen. Jag räknar till 4, 2, 3, kom igen! Han är en papperslös. Han var en papperslös flykting. Kom igen! Hon var en rättslös som en papperslös. Hon var en papperslös flykting. Vi vill ha fristad för alla. Mina vänner, jag vill att ni räcker upp en hand allihopa. Det här är vår fest idag. Hey!
Fantastiskt var det med min skål man fick se. 8 timmars arbetsdag för det flyttigt är det. Och in genom dörren kom världen, jag hörde han blöder. Världen är mörker, familjen behöver träden. Annars blir det mörker. Folk ropar, vad är det för union? Ska man ståta för de där med union? Kom igen, ruska händerna. Frågan fast lyx. Jag tänker på någon dag jag alltid står. Hej, hej, om när vi syster så ser det lyster ut. Ingen var idag, ingen. Okej, alla skrik en gång nu, kom igen. Han har en vacker dröm och han är en papperslös. Han var en papperslös flykting. Hon är en hemlös, rädsla som en papperslös. Hon var en papperslös flykting. Okej mina vänner, kan jag se alla händer upp i luften? Jag glömde frågan, är det någon från Kosovo här idag som räcker upp en hand? Alla albaner och Kosovo-albaner, glömde en hand också. Kom igen, mina vänner, oavsett om vi kommer ut. Upp med handen nu, kom igen. Och så gör vi så här. 1, 2, 3, så. Se på Jesus i reden, röstning för att jag lever. Nu ska blå dig och dig tillfångata. Är man inget att ha på ingen var illegal, ingen kan bli ett annat land. Okej. Han har en vacker dröm, men han är en papperslös. Han var en papperslös.